David Svensson heter jag. Jag representerar Växjö Idécentrum, eller VDU som vi säger. Vi är det lilla bolaget i koncernen. Vi förvaltar 35 hektar samlat ute vid Trummens södra strand, vilket motsvarar då 70 fotbollsplaner. Och är då ägare till 20 fastigheter som Linnéuniversitetet förhyr av oss. Men vi äger också fem, sex äldre fastigheter som har funnits på området i uppåt 100-150 år. En stenlada, ett brygghus, några grindstugor, en studentpub och ett slott. Men vi äger också två kvarter med lite modernare fastigheter där vi har vår Science Park med 110 företag, sammanlagt 600 arbetstillfällen i. Det här är vårt lilla område. Och vår idé, den är både hård och mjuk. Vi ska ta tillvara och utveckla det här området och den kunskapsmiljö och den potential som ges runt omkring regionens stora tillväxtdynamo, det vill säga Linnéuniversitetet. Och vi ska skapa en främsta miljö för kunskaps- och tillväxtföretag här ute. Och vi ska bidra till universitetets fortsatta utveckling och arbeta för ökad tillväxt i södra Småland. Så vi har att göra. Vi har tre värdeord. Vi har det ena som heter möten. Vi har alltid haft devisen att idéer föds där människor möts. Vi tror mycket på att kunna föra samman näringslivet, akademin och det offentliga samhället. Så kan både gnistor och idéer och tankar uppstå som kan vara gynnsamma för alla parter. Vi vill med energi ta oss an våra uppdrag. Att givetvis förvalta det vi har, men att också sikta högt och spänna bågen och våga ha lite visioner framåt hur vi kan utveckla det här området. Och kunskapsförmedling på olika sätt. Dels mellan våra företag och universitetet, men också att vi själva kan förkovra oss och utvecklas. Årets händelser, en kort tillbakablick. Och då är det ju så här att det här är en Misenberg-figur. Och Kenneth kommer säkert berätta om Svenska Tanten, för det var mycket diskussioner förra året. Den äger inte vi, vi äger denna. Och när vi tittar på den så undrar vi om det var den svenska studenten, men det tror vi inte att det är. Vi har en utvecklingsplan där vi har listat 40 mål. Vi bestämde oss för att vi siktar högt. Vi jobbar för att försöka nå dem. Även om vi inte når alla målen så kommer vi nå en hel del. Vi arrangerar sedan år tillbaka en årlig arbetsmarknadsdag mellan våra hyresgäster, företagen och studenterna. Sakta men säkert blir det allt fler som är med på detta. 50-60 företag tror jag det var senaste året och 200-300 studenter. Vi deltar också på de olika arbetsmarknadsdagar som de olika utbildningsföreningarna arrangerar inne på universitetet. I många stycken är det den framtida arbetskraften som rör sig där ute och man måste hela tiden jobba på att bygga broar och linjer mellan arbetstillfälle och arbetspotential på olika sätt och vis. Vi erbjuder regelbundet praktikplatser på samtliga nivåer. Grundskola, gymnasieskola, eftergymnasial skola. Hade lite färre förra året, jag tror det var 5-6-7 stycken, brukar ligga på dussinet. Men givet att vi är 24 anställda så är det en ganska bra andel ändå av personalstocken. Vi försöker vara effektiva, fastighetseffektiva hyresvärdar då, och vår energiåtgång för uppvärmning totalt var 67 kilowatt per kvadratmeter, vilket får ses som rätt så bra. Och vi försöker också ta själva steget in i framtiden och digitalisera oss själva och gå från blädderblock till bli lite mer online. Ett intressant upplägg är att ett universitet i två orter gör att det finns en dubbelstruktur. Det finns en Science Park i Kalmar också. Det finns en inkubatorsverksamhet i Kalmar också. Sen är inte fastighetsägandet identiskt. Men på den mjuka sidan har vi pratat ihop oss att vi måste jobba för att se om vi kan bygga ett ekosystem runt Linnéuniversitetet. Där man går ifrån att man har en idé som lärare och forskare till att man kan sjösätta och nyttiggöra någonting till samhället tillbaka. Så här har vi inlett en dialog där vi på något vis försöker få ihop våra Science Parks, inkubatorer och drivhus och den mjuka infrastrukturen med universitetet. Ett annat mål vi jobbar mycket på är att öka antalet deltagare på de arrangemang vi gör i våran Science Park för att få upp en viss kritisk massa.
Och ja, det har ökat det lite drygt 3 gånger de sista åren. Och nu står vi någonstans på 1700-1800, vi har varit ett deltagande. Nu är detta bara en siffra och man måste fylla med innehåll också. Videon kämpar för att vara en attraktiv arbetsgivare. Vi har en snittålder på 40 år, vilket jag tror är bland de yngre i koncernen. Och vi försöker också på något vis kunna locka till oss den arbetskraft vi vill ha. Vi jobbar väldigt offensivt med friskvård på olika sätt och vis. Vi har arrangerat ett antal föreläsningar för året om kost och stress. Och vi har också en väldigt låg sjukfrånvaro som på de senaste 4 åren snittar 1,88%. Och dessutom är det ett humanistiskt jobb tycker jag att hålla ner de siffrorna. Vi har en väldigt låg vakansgrad, vi har 3% runda slängar. Nu är det ju tyvärr så att vi har inte det allokerat på en och samma yta. Vilket innebär ju att när vi får en del förfrågningar om etablering av företag så kan inte vi ta emot det idag. Vi har inte den möjligheten. Men vi har också ett antal växande företag och jag kan konstatera under mina år här nu att när jag klev in här för 4,5 år sedan så var 86% av våra hyresgäster, de hade en anställd så var de själva. Idag är den siffran nere på 73-74%. Och det som har vuxit fram är en liten ny gruppering, nämligen de som har 2-5 anställda. Och det är ju positivt, för på något vis är det någon slags tillväxtfas då, att några växlar upp. Men det får konsekvensen att vi får göra mycket rockader för tillfället. Förra året gjorde vi ett antal där vi fick flytta över ett antal företag som satt på en öppen yta och istället bygga ett antal moderna kontor för de som vill ha den typen och i sin tur skapa yta för en växande större hyresgäst. Vi försöker lära oss av alla sådana här processer, men man kan lära sig en sak att ingen process är den andra sig lik. Och det är i slutändan människor det handlar om och information och kommunikation är alltid viktig. Normalt sett brukar jag få information inför de här träffarna. Ska jag berätta något som inte är så bra, så då tänkte jag slänga med den här bilden då. Vi hade lite brister i våra byggnader förra året också. Det kunde väl ingen undgå. Vi har utanpåliggande limträbalkar som bär upp våra hus i kvarteret Uppfinnaren. Och vi fick sättning i en eller två av de här pelarna och rötskador. Vi har bytt det nu. Och nu håller vi på mest att utreda vem som orsaken till detta och vem som ska stå för notan. Men det var väldigt tråkigt. Samtidigt så gäller det att lägga det i lärandebanken framåt och se hur vi kan jobba framåt för att undvika det här. Dessutom hade vi ett läckande tak i hus M som universitetet förhyr. Och det droppade ner på trägolv, så då fick vi ta bort en bit av träet och så la vi lite singel där och tyckte alla såg ut som en kattlåda. Men i slutändan, det här problemet har haft många år, fick vi ordning på det först när vi tog bort det så kallade sedumtaket, alltså en sån här gräsmattetak. Och så låg det en tunn duk där under och mitt på den tunna duken så var det ett litet hål. Det var en jätteprocess för att få ordning på den lilla grejen. Men det är skönt i alla fall att det är ordning nu. 2010 så byggde vi till en kåk på 3500 kvadrat i universitetet. 2011 byggde vi ett helt nytt hus, hus 1, på nästan 7000 kvadrat. Och 2012 flyttade vi ett hus för Linnéuniversitetet på 1000 kvadrat. Så det är helt tre helt olika grejer. Vi har flyttat en blå paviljong 500 meter över området och gjort den röd. Och det har varit ett stort projekt under året och det syftar i slutändan till att universitetet ville få upp sina utbildningar på ett bra sätt. Så nu ligger den numera lite närmare sjön Trummen och är rödmålad. Ja, det här med akademi, näringsliv och offentlig samverkan kan man prata ganska mycket om. Jag tror att om man listar 20 påståenden och ställer till näringslivet vilket som är era viktigaste fråga de närmaste 10 åren så kommer den toppa i samtliga undersökningar, det vill säga kompetensförsörjningsfrågan. Den är central för näringslivet att överleva. I att lösa den ligger nog mycket i att ett förbättrat klimat och samarbete mellan näringsliv, akademi och det offentliga samhället. Här är ett initiativ och det är Linnéakademins forskningsstiftelse som driver fram pengar genom att plantera ett antal bokverk på Videons område och därmed generera pengar. Och sen delar man ut stipendier till duktiga killar och tjejer på grund- och forskarnivå på Linnéuniversitetet.
ett litet tecken på att visa uppskattning och ge en push i rätt riktning. Att vi finns i hela regionen och ser det här som en bra grej. Och Videum har ju då någon slags livslångt skötselåtagande på de här bokverken då. Vad vi har gjort också var att kommunen tog beslut för några år sedan att bygga en bro över sjön Trummen, vilket fick konsekvensen att det mest perifera huset hos oss blev ett A-hus, nämligen brygghuset. Det låg undanskymt och hamnade mitt i blickfånget för alla de människor som går runt sjön Trummen. Vi har ett företag som hyr slottet och våra grindstugor som hade en kapacitetsbrist. Och genom ett bra samarbete här så har vi rustat upp det här brygghuset inuti. Så nu finns det 4 dubbelrum och det finns ett mindre café på bottenplan och en liten altan. Och Maria som hyr slottet hyr nu även också brygghuset. Så vid tillfälle droppa gärna in där och ta en kaffe. Eller kanske varför inte en övernattning också. Vi äger inkubatorn i Kronoberg tillsammans med Regionförbundet Södra Småland och Linnaeus University Development AB. Det är deras holdingbolag. Jag tog med den här bilden för jag tycker den är intressant ur det perspektivet att vi kan se allt fler människor aktiva i inkubatorn. Och det är alltså tillväxtorienterade företag som får stöttning, support att ta fram affärsplaner, göra marknadsanalyser, hitta sitt kapital in i verksamheten. Man ska ha en tillväxtambition, det är det centrala. Man får vara verksam i det här max 2 år. Och vi kan se att det är allt fler som visar ett intresse för den här verksamheten. Vi kan också se att det inte det är bara yngre utan nu kommer allt fler äldre in i den här verksamheten, vilket är väldigt positivt. Får en lite bättre könsbalans på väg också. Fler som kanske inte just kommer, som har en utomnordisk bakgrund kommer med i den här verksamheten. Och så kommer nu den offentliga sektorn kanske, ja, dels inom ambulans och så var det lite barnmorskor och så vidare som har lite idéer som de vill pröva. Och det är väldigt roligt att se den tendensen att vi får en breddning och mångfacettering i den här inkubatorsverksamheten. Ja, en titt in i framtiden. Vi tog en visionsplan i november, eller Videums styrelse tog den. Och jag har valt att ta ett objekt som jag inte har visat på ett tag. Titta här. Man får ha visionen. Vi är nära en idé om att bygga en huskropp till, precis bredvid vårt deltahus och vårt ena trähus. Bravo. Och när man byggde det här en gång i tiden 2006 så har man förberett en del i marken så det underlättas och kanske den snabbaste processen fram med en ny kapacitet. Däremellan ser ni också en liten idé om att bygga ihop det. I kommunalt sammanhang pratar man om byta. Jag har lärt mig att när man utvecklar campus så heter det interstruktur. En fysisk miljö som gynnar att människor träffas på ett enkelt sätt. Så det är lite en idé vi har. Vi får se var det hamnar. Tack för visat intresse. Och nu har jag ju egentligen 20 minuter till, Ove. Ja. När jag bjuder på det.